De finns numera i 70 olika länder. De säljer allting från telekomtjänster till online-tjänster, tv, radio, till och med jordbruk. Vi talar om Kinnevik som senaste 30 år har givit 20% avkastning i snitt varje år. Vi ska träffa vd Mia Brunell Lifors. Välkomna! Grattis, det har varit 20 år i Kinnevik nu. Ja. Vad är sig likt och vad har förändrats under de här 20 åren? Ja, det är ju förändrat, men det finns samtidigt några grunddelar som är väldigt lika. Det som finns kvar är väldigt mycket den här entreprenörssidan, den långsiktiga synen, att det är ett familjebolag och att man är lite otålig när man vill se förändringar eller otålig och utvecklas hela tiden. Det är det som är lika. Det som har förändrats väldigt mycket, det är ju att då fanns ju inte den här uppdelningen, strukturen med Tele2 och MTG, utan det låg ju allt under Kinnevik, så det var lite grötigare då, kan man säga, strukturellt. Ni har funnits i många, många olika branscher. Ja. Finns det något som är typiskt för ett typiskt Kinnevikbolag? Det här är ett typiskt stämpel. Jag tror att det är, om jag tittar som vi har varit tidigare och som vi är idag, i alla fall under de senaste 25-30 åren, så är det väldigt tillväxtorienterat. Fokus på utvecklingsmarknader tror jag är väldigt specifikt för oss. Konsumentbranscher känns också som att det har varit specifikt under hela tiden. Och den här förändringen tror jag, det här att man vill påverka någonting och utvecklas. Ni har en stor del Afrika i er portfölj, 7%. Det är mycket mer än världsindex. Hur kommer det sig? Sydamerika är väldigt stort, Östeuropa. Ja, men Afrika är mycket större än världsindex. I ett portfölj av världsindex är det en global ekonomi. Så det känns som att ni är mer afrikansk. Jag tror Sydamerika är ganska stort också, och Östeuropa också. Men i Asien ligger ni långt efter. Asien ligger, har ni lämnat, kan man säga. Vi har lämnat det vi hade i Asien vad gäller telekom. Och vi var ganska små där, så vi var inte så... Det var inte riktigt logiskt att vara kvar där på flera olika världsdelar. Men Afrika satsar ni mer? Hur kommer det sig? Ja, det gör vi. Vi är starkare i Afrika. Vi finns ju 7 länder med mobiltelefonin där. Men sen har vi lagt på också med media och med mikrofinansiering, mikroförsäkringar till exempel, olika branscher. Och du sagt att så fort de får lite ordning på sina ledare så kommer det gå väldigt bra i Afrika. Ja, lite grann har de ju fått det. Jag tror att det som vi ser, eller det som vi lockas av, det är ju det här att man ser att andelen arbetande befolkning ökas, de blir mer urbana, du får en större medelklass helt enkelt som redan har börjat och som kommer att accelerera under de kommande 20-25 åren. Och eftersom vi går in i konsumentbasprodukter så ser vi det som en väldigt stark marknad. De har ju redan fått successivt bättre och bättre ledarskap. Det är mycket det som gör att de har haft en bra tillväxt faktiskt under de senaste 10 åren. Jag såg en spännande lösning i Kenya där Safaricom konkurrerade med lokala banker. Man har egen mobilvaluta. Mm. När kommer ni satsa på det även i Sverige så vi kan konkurrera med storbankerna? Ja, i Sverige vet jag inte, men i Millicom satsar på det i många länder. Så att man har Tigo Cash, som det heter då, finns i 7 olika marknader. Och det här med betaltjänster ökar ju väldigt, väldigt mycket. Om man tittar på, och det är en stor tillväxtdel inom Millicom till exempel. Jag tror att de har väl av den tillväxt man såg i Millicom under det första kvartalet i år så är 80% kommer från tjänster som inte fanns för 3 år sedan. Så det säger en del att man i utvecklingsländer väldigt ofta hoppar över hur vi gör saker i västvärlden och går direkt på mobila, smartare lösningar. Kinnevik är väldigt aktiv inom tillväxtmarknader. Vad är det vi i Sverige har missat när det gäller tillväxten i omvärlden? Jag tror det man slås av om man är i Afrika eller i Sydamerika, det är den här lusten eller den här viljan att förändra eller viljan att växa. Det tycker jag man känner väldigt tydligt. Att de är lite mer så här lust att utvecklas. Är svenskarna inte riktigt hungriga, tycker du? Nej, men de är lite hungrigare. De har väl lite mer att komma ikapp också förstås. Och sen lite grann som jag var inne på tidigare, det här att man hoppar över vissa steg och går snabbare i utvecklingen till exempel. Mm. Att man gör saker liksom mer teknologiskt avancerat. Kinnevik har funnits i 75 år dessutom. Ja. De bolag som du har gått igenom eller sett från din sida, vilka bolag i vilken situation har varit mest frustrerande eller har du lärt dig mest av under de här åren? Åh, det vet jag inte. Det är så många olika saker. Det är svårt att plocka ut någonting. Men jag tror att det som jag tror fungerar bra, det är det här att man, och som gäller generellt, att man har den långsiktiga synen. Det tycker jag känns väldigt viktigt. Och det är det här att stå emot det här kortsiktiga syn som man ibland kan få från omvärlden eller kort sagt, varför gör ni inte så här eller varför gör ni inte så här? Och då stå upp för att känna att nej, men det är hit vi vill nå och vi vet att det här är tufft under en kort period, om det så är investering eller om det är val som man gör, men att man hela tiden måste liksom ha den längre synen. Det är sällan jag har sålt ett bolag om det är en besvikelse när den där åker ut.
Det är inte som jag kan komma på så där. Men det är klart, sen kan man ju sålt kanske bolag. Ibland så säljer man bolag när de står på topp. Mm. Och ibland så kanske man säljer bolag för att man inser att ja, men vi kanske inte är de bästa ägarna. Och det kanske är därför som det. Så det kan finnas olika anledningar. Mm. Är nu senaste åren har ni lagt mycket pengar på online-tjänster. Ja. Mm. Är det den nya nischen inom Kinnevik? Jag tror det. Vi ser ju det som en väldigt stark global tillväxttrend. Kanske en av de starkaste globala tillväxttrenderna med e-handel framförallt. Eller marknadsplatser på nätet. Så då känner vi att det är, vi har ju alltid gillat tillväxtsektorer och det här är ju en marknad som inte är mogen i västvärlden heller och inte utvecklingsländer heller. Så vi har satsat, jag tror nu är det 15% av vårt substansvärde på bara, och för 5 år sedan var det 0. Och det är 10-12 år efter IT-bubblan. Vad är det ni ser nu som vi inte ser? Det är konsumtionsmönstren som kommer nu. Det som har varit tidigare har varit mer att man har funnits med information och vissa tjänster på internet. Men nu kommer ju handel framförallt väldigt starkt. Och marknadsplatser. Och det mesta av det vi satsar på är e-handel just. Både i Europa, men även i Asien. Där är vi i Asien faktiskt också. Och i Sydamerika. Det är framförallt genom ett tyskt bolag som är Rocket Internet som ni satsar. Det här är ert internetben. Ja, det är ett av dem, men det är det största. Mm. Det är det helt klart. Vi gör väldigt mycket investeringar tillsammans med dem. Vad är de så bra då? De är väldigt snabba på att exekvera och väldigt snabba på att lansera ut i många olika länder. De tittar ju ofta på vilka modeller fungerar. Till exempel, man tittar ju ofta i USA, vad är det som fungerar bra? För USA ligger lite före resten av världen i e-tjänster just. Och sen så är de jättesnabba. De är väldigt entreprenörsdrivna och otåliga, lite som vi. Bayport är en annan nysatsning, mikrofinanser. Mm. Vad är det för någonting? Det är eftersom det inte finns, och det är, Bayport finns då i 5 länder i Afrika och så finns det i Colombia sedan 1 år tillbaka. Och det, är ju, det handlar om att vara bank för de människor som inte finns vanliga banker tillgängliga för. Och det finns det oftast inte i de afrikanska länderna. Gemene man kan inte gå till en bank och låna pengar utan de finns bara för en viss klick av samhället. Och det är vad det här är egentligen. Det hjälper dem att till bostäder, skolor och skolavgifter. Är det någon stor tillväxt på området? Ja, det är ganska stor tillväxt. Det är det faktiskt. Och framförallt så är det, jag tror att det finns kanske, penetrationen idag är 300 miljoner. Men det borde finnas en marknad på 1,5 miljarder människor som egentligen skulle finnas inom. Så det är bra tillväxt. Det är det. På tal om motgångar som ni inte har, ska man säga, sålt av, så är det Groupon. Ja. Är en sån som har varit lite omstridd. Ja, det har varit upp och ner. Ja. Varför har ni inte sålt den, säger folk? Ja, varför har ni inte sålt den? Varför har vi inte sålt Groupon? Vi har ju en lock-up i Groupon. För att vi gick ju in, vi startade ju bolag som heter My City Deal. För, är det 2 år sedan ungefär. Så vi investerade 20 miljoner kronor i. Och sen blev de uppköpta av Groupon. Och då fick vi aktier istället. Så vi har gjort en bra affär. Jag menar, idag så kanske det är värt 1,5 miljard eller något sånt där. Men det går upp och ner som sagt. Det har varit värt mer och det har varit värt mindre. När får ni sälja? Vi får sälja senare i slutet av våren. Så får vi sälja. Så får vi se vad vi gör då. Jag kan inte spekulera i det. Det kan passa in i Men vi tror på modellen. Vi tror, ja, det gör. Vi tror på modellen med kuponger på nätet. Har du något favoritbolag utanför egna sfären som du gärna följer och tittar på? Blir inspirerad av? Det skulle vara några bolag som kanske har samma tankesätt som vi har då, som till exempel H&M. De är också väldigt entreprenörsdrivna, långsiktiga, kunden i fokus. IKEA, lika så duktiga. Och om jag ska titta på någon av våra konkurrenter så är det Bharti i sådana fall. Vad gör de? De är duktiga. De är mobiltelefoni i Indien, som också har expanderat i Afrika, så vi konkurrerar med dem där. De är duktiga. På tal om H&M, du sitter i styrelsen. Mm. Vad är likheterna och olikheterna med Kinnevik och H&M? Det är entreprenörsandan, det är familjeägt. Familjedriver, den här långsiktiga synen på vad som är bra för kunden. Väldigt mycket kundfokus, det känner jag igen. Men det kommer inte telefoner i deras butiker? Nej. Någonting med sån lösning? Jag har inte framfört det än. Nej, det kan komma. Rabatt i investmentbolagsaktier är alltid under fokus. Vad tycker du om den frågan? Är den intressant? Eller? Ja, den finns ju där och den är ju väldigt hög, kan ju vi tycka. Om man tittar på så ligger rabatten kanske runt 35% i Kinnevik nu. Vi tycker vi är ganska låga kostnader för vårt holdingbolag. Vi har en fantastiskt bra avkastning både på lång sikt och på kort sikt, så har vi slagit marknaderna. Och dessutom, framförallt om man tittar, så är vi ju, nästan alla tillgångar är ju tillväxtmarknader i tillväxtsektorer. Så att vi har ganska bra utsikter framåt också, hoppas vi. Så vi tycker att den här rabatten är väl hög. Men det är inte vi som sätter den. Men vad gör du för att minska den? Eller gör du någonting för att minska den? Eller låter du bara vara? Alltså det svåra med rabatten, det är det att om man frågar 100 personer vad rabatten beror på, så får man 100 olika svar.
Och jag tror att det som vi har jobbat med, det är ju dels att se till att vi är transparenta, att vi har bra information, att vi är tydliga med vår strategi. Men sen handlar det ju väldigt mycket om att bygga liksom substansvärdet. Det är det vi kan påverka och det vi kan jobba för. Vi kan liksom inte ha... Rabatten vill vi självklart att den ska komma ner, men vi kan inte fokusera på den bara. Det blir för svårt. Anonym pensionskapital styr allt mer av börsen, sägs det. Hur påverkas ni som investmentbolag av dem? Påverkas. Vi samarbetar ju med dem. Och jag tycker att det fungerar ganska bra. Vi har jättebra kontakt med dem och man kan bolla frågor om det incitamentsprogram eller vad det är för olika nyemissioner eller vad det är för någonting. Men är de aktiva och vill utmana oss på ett sätt? Ja, men jag tycker vi har en aktiv dialog med dem som jag tycker fungerar väldigt bra. Kinnevik är ett av de 10 mest ägda aktierna bland vanliga småsparare. Det är roligt. Aktiva. Det är roligt. Vad tror du som lockar dem? Vad skulle du säga om du stoppas på gatan och får en fråga? Ska jag köpa Kinnevik-aktien? Vad säger du då? Jag vet inte, jag kan bara se hur jag själv ser på det. Det är ju ett bolag som är långsiktigt. Och det kan ju tilltala privatsparare att man liksom inte vill trada så mycket utan man vill ha någonting som man kan äga länge. Jag hoppas att de tycker att vi tittar på att vi har haft så historiskt bra avkastning. Och att de tycker att de ser det här att vi hela tiden vill utvecklas. Att vi hittar liksom tillväxt både i sektorer då, som e-handel allra senast eller i tillväxtländer till exempel. Så att det här att vi hela tiden har som mål att överträffa marknaden i avkastning. Men innehåller en hel del telekom, säger ibland sparare. Ja. Hur säger du då? De säger män, men säger du också män? Eller? Nej, jag gör inte det. Jag tycker vi är väldigt glada över att telekom har vuxit så mycket och blivit 2/3 eller vad det nu är. Men sen är det ju så att det är också, även där så är det ju väldigt mycket utspritt på tillväxtmarknader, Östeuropa, Sydamerika, Afrika. Och jag känner att telekommarknaden förändras ju väldigt mycket nu. Det kommer nya tjänster som vi pratade om. Liksom dataexpansionen som kommer i alla sammanhang där. Och sen så är det ju så diversifierat. Jag menar, vi har telekom i, vad kan det vara, 30 länder eller något sånt där. Så det är inte som att allting är koncentrerat till ett telekombolag i ett land. Utan det är väldigt många olika länder. Så lite spridning så. Men du har inte så och mycket... vi kan telekom. Men du har inte så mycket egna aktier ändå. 20 000 aktier är inte så mycket för en vd. Nej, tycker du inte det? Nej. Ja, men det är en hel del av mina sparade pengar. Ja, det må vara en, men inte så mycket. Så har jag i de andra gruppbolagen också. Hur sparar du själv dina pengar? I räntor, fonder, aktier eller fastigheter? Jag sparar gärna i aktier, fonder, fastigheter. Så det är en liten blandning. Inte räntor, kort sagt. Nej, behövs inte. Dina pensionspengar då, hur har du investerat dem? De är utspridda på en handfull breda fonder. Ofta globala fonder. Är avgiften något viktigt för dig när du tittar på finansiella tjänster? Ja, jag tittar på det. Jag tittar ändå på avgiften för den skiljer ganska mycket. Och titta på det i kombination med duktiga förvaltare eller de som har visat att de är duktiga. Har du någon favoritfond som du vill dela med dig av? Nej, det tror jag inte. Det får vara upp till var och en att bestämma vad som passar deras horisont och tycke. Och PPM då? Varför fonder där? Det är saker som alla undrar. Ja, det är också en handfull relativt breda fonder. Tack, det var jättekul. Jag har lärt mig en hel del om Kinnevik. Jag tror också spararna har lärt sig en hel del. Tack så mycket. Tack.